Vi har haft ett riksdagsseminarium idag med bra uppslutning. Vi har diskuterat konfessionella inslag i undervisning och utbildning och överensstämmelse mellan den svenska skollagen och Europakonventionen. Jag började med att tala om den goda indoktrineringen. Den indoktrinering som har stöd i Europakonventionen och som uttrycks mycket klart och tydligt i den svenska skollagen. I paragraferna 4 och 5 i första kapitlet. Som är starkt ideologiskt präglade och där det hets att eleverna ska inte bara få förmedlat den informationen utan de ska få den inpräglad i sig. Men det är den goda indoktrineringen. Sen är det frågan om det finns annan indoktrinering. Och då pratade vi om den svenska skollagens regler om friskolor, eller först om offentliga skolor och så om friskolor. Och beträffande de offentliga skolorna så står det i skollagen att där får inte förekomma någon konfessionell ett inslag. Och det är helt i överensstämmelse med Europakonventionen med överordnade internationella regler. Men sen står det i 7:e paragrafen beträffande friskolor att inte heller i friskolorna får det förekomma någon konfessionell undervisning. Och utanför undervisningen så får det förekomma konfessionella inslag, men de måste vara frivilliga. Det är på det viset att den svenska skollagen står i bjärt motsättning till Europakonventionen. Både till artikel 9 i själva konventionen och till artikel 2 i första tilläggsprotokollet. Och Europadomstolens praxis är mycket klar i det här hänseendet, nämligen att föräldrar som inte är nöjda med den offentliga skolan kan vända sig till privat skola eller ha egenundervisning av sina barn och har då en stor frihet. The European Convention of Human Rights, Protocol 1, Article 2 states very clearly that the state must respect parents' rights to educate their children according to their own religious faith and convictions. It's not a new concept, it's a concept that's prevalent in a great number of other treaties, including the International Covenant on Civil and Political Rights, all the way down to the Universal Declaration of Human Rights, and it states very clearly that in that sense the government must respect the possibility to have confessional schools and have your children raised in a confessional environment. Det står att samhället ska respektera föräldrars rätt att få sina barn uppfostrade i enlighet med föräldrarnas religiösa och filosofiska övertygelser. I think with regard to the question of religious freedom and the right of confessional schools, it's very clear that to remove this right, to interfere with Article 9 of the European Convention, which is the article dealing with religious freedom, is a violation of the Convention. The jurisprudence of the court is very clear that to interfere with religious freedom, there has to be a necessity and it has to be proportionate to legitimate aim. It's clearly not the case here. So why they would do it at this time is questionable because very clearly there's no such thing as value-neutral education. They want to present an education that is their values and not a Christian value. And in this day and age, I can't see the problem with why parents couldn't be allowed to have their children learning about loving your neighbor, about hope, faith and love and all these great Christian values that made this country so wonderful. Alla inslag i den offentliga skolan ska vara icke-konfessionella. Så i den mån man uppfattar sådana skolavslutningar som konfessionella så blir närvaro absolut frivillig. Nu är det ju emellertid på det viset att det är ju inte konfessionellt att läsa rakt upp och ner exempelvis en bibeltext. På samma sätt som det inte är konfessionellt att läsa rakt upp och ner ett tal av Napoleon eller någon svensk kung. Utan det är ju en saklig upplysningsfråga. Det blir ju en helt annan sak om man säger att eleverna måste tro på det som man just har läst. Men om man läser upp det bara för att illustrera någonting som står i Bibeln så är det ju inte i och för sig konfessionellt. I would very much like to say something to the Christian and the confessional schools in Sweden, and that is to stand their ground. One way democracy and freedom is diminished is when good people don't stand up for what's right. Sweden is known internationally as a human rights, a premier human rights defender. In its parliament it talks about the human rights situations in other countries. It is a shame that rights are being taken away from the people of Sweden and from the parents of Sweden
good, hard-working people who simply want to educate their children according to their own religious faith and convictions, it is time to stand up because this is a law that can be defeated and must be defeated. Jag vill hälsa dem att de ska införa konfessionell undervisning och så ska de få bakläxa av de svenska myndigheterna och så ska de gå vidare till Europadomstolen för där kommer de att vinna. Vi kom fram till att den svenska skollagen på ett antal punkter inte överensstämmer med den europeiska konventionen om mänskliga rättigheter, särskilt första tilläggsprotokollet artikel 2 som säger att staten måste respektera föräldrars rätt att uppfostra och ge en utbildning och undervisning för sina barn som överensstämmer med deras religiösa och moraliska uppfattning. Och på dessa punkter i skollagen så finns en diskrepans mellan skollagen och Europakonventionen. Därför önskar vi nu att uppmuntra konfessionella skolor att kontakta oss, Scandinavian Human Rights Lawyers, för att kunna ta ärenden vidare via myndigheter och svenska domstolar vidare till Europadomstolen. Vi anser att vi har mycket goda chanser att vinna ett sådant fall därför att det finns prejudikat från Europadomstolen som talar för rätten till konfessionell undervisning på konfessionella skolor.